här med en gång. Och efterhand som nu veckorna går och du börjar komma in i det här, kroppen börjar komma in i det, du kommer inte att ha kanske sån träningsvärk som du hade första veckan, kanske. Men två dagar efter kan man känna det. Så att, känner du ingenting idag så kanske du känner det imorgon. Och gör du, känner du ingenting så är du väl alldeles förtjänad för det här då. Ha? Nu ska vi se. Idag tänkte jag så här, att jag ska stå här och dra i mina tights. Och ha på mig mina snygga kompressionsstrumpor idag. Det är bra. Vi ska hoppa hopprep. Idag är planen så här, att jag har ett pass som vi ska kunna ta på resa. Alltså det finns ju liksom ingen ursäkt för att inte ta hand om kroppen och hälsan. Och hålla igång. Alltså man mår så mycket bättre oavsett om man är ute och reser, oavsett vart man är. Alltså och klämma in lite träning. Alltså det känns bättre om man bara får till, ibland får man bara kanske till en kvart, 20 minuter som man har, som man kan klämma in någonstans. Nu mitt ögonfrans darrar. Det vi kallar lemus i Norge. Vibrationer. Det ger mig bra vibrationer. Okej, så vad är det man kan ha med sig när man är ute och reser? Jag tänker då att jag har tagit med mig min viktväst. Eventuellt så har jag ju då packat i ryggsäck. Och den ryggsäcken kan jag ju då ha på mig sen när jag tränar. Det är också en sån här smart sak att göra. Packa ryggsäck när du ska ut och resa. Då har du med dig. Ja, man får ju inte vara dum. Ett hopprep får man ju alltid plats i. Alltså det här får jag plats i, alltså i fickan på jackan om det är så. Det får jag plats med. Jag får plats med. Mina gummisnoddar. Och de här, det här är ju de här nya jag köpte då. De har fyra olika färger jag kan koppla på. Så att, där kan man göra det rejält tungt. Och vad har vi alltid med oss? Kroppen. Underskatta inte kroppsvikt alltså. Det beror ju helt på vad man gör. Och den här blandningen av att vi ibland kör lite tunga vikter och slämmer oss ibland kroppen. Alltså, fantastiskt för variation så att det inte blir tråkigt. Och också variation så vi inte stagnerar i formen. Alltså vi går inte i platå. Kroppen vet ju aldrig vad som kommer skall. Så att idag är en sån där dag. Jag har skitbråttom. Jag har egentligen inte tid att vara här. Hej då! Men jag vill ju vara med. Det är ju så här att det är examenstider. Och om 40 någonting minuter så ska jag sitta i Zoom-möte och se jättefräsch ut. Så att, och inte alls svett och röd i ansiktet. Skitkul. 30 sekunder, det här är så här högintensivt pass. Det kan hända att det blir lite kortare än 45 minuter för att vi kommer att köra i ett jäkla tempo istället. Det jag också har med mig, alltså handvikter är ju inte alltid vi kan ta med oss om vi inte är ute och kör egen bil. Så där kan du fylla då två flaskor med vatten. Ja, det här är mina flaskor idag. Det här är mina lättaste vikter och de får representera såna här PET-flaskor. Och sen har jag den här. Det här får du absolut inte med dig, det fattar ju jag också. Men alltså, har du ingenting som du kan hänga dig under och dra dig upp, för vi ska hänga under och dra oss upp, så tar du ju stående roligt, då står du här och jobbar istället. Ja, och då har du ju vikten av din ryggsäck eller viktväst. Så att improvisera. Så att, ja, så är det. Då ska vi köra 30 sekunder på, 10 sekunder av. Det är två övningar, så vi kör övning 1, övning 2, övning 1, övning 2. Sen hoppar vi hopprep i en minut och sen tar vi två nya övningar. Och det är 10 sekunder byten, så hopp! Grejerna runt dig nu alltså. Var redo. Och jag har min lista precis vid sidan av dig där.
typ där. Och jag ska försöka mens vi hoppar hopprep och läsa in vad vår nästa var, för att minnet är ju begränsat, så är det ju. Så att, men vi börjar med att bara hoppa lite hopprep, tänker jag. Så jag tänker som så, vi börjar med att hoppa oss lite varma. Och har du ingen hopprep med dig, har du glömt det hemma, bla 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 bla. Ja, men nu kör du. Här. Någonting kan vi göra, så är det ju. Ska vi hitta en bra timer på det här också, så tar lite tid. Nej, gick jag på inställningar. Ja, du ser, huvudet är ju lite så här idag. Såna dagar har vi. Såna dagar har jag. Såna dagar har nog de flesta. Men skippar aldrig träning. Så. Är du klar? Och vi hoppar lite. Så, då kör vi om 8 sekunder. Kör vi några såna här 50 sekunder på. 3, 2, 1, sätt igång. Oj, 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 oj. Tunga ben idag, vi körde ben igår och det känns. Det påverkar helt klart, och sen har jag hästen på mig. Jag har inte hoppat med den förut. Vill du testa dig idag? Utmana mig lite. 5 sekunder till. 3, 2, 1. Oj, oj, oj. Ta några sådana till, så vi blir goda och varma. Då gör vi 3, 2, 1. Dra upp taxen och kör. Härligt. Tänk att jag var mycket tyngre än detta här förut. Men annars så hoppade jag inte så väldigt mycket upp. Det var kanske därför jag var stor. Vi kan ha ett sammanband. Samband. Och idag blir det inte så mycket ben. Det kan ju vara skönt. Vi ska ha upp flåset. Vi ska köra ett intensivt pass. Fem, fyra, tre, två, en. Och är du ute och reser och du inte har 45 minuter, korta ner passet, kör bara rondett till exempel. Tre, två, en. För vi är ju ofta så att kan vi inte köra hela passet, då väljer vi att göra ingenting. Va? Vi ska bort från det här allt eller inget tänket. Tänk, vi kör 5 runder, det här tredje. Oj, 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 kör på, kör på. Härligt. Då blir vi goda och varma. Det behöver vi vara. 10 sekunder till. Det går bra. 3, 2, 1. Två sådana runder till. Så kanske jag blir så svett att tightsen faktiskt sitter uppe. 3, 2, 1. Näst sista. Som sagt, hopprep är exceptionellt bra. Varför tror du så många använder hopprep för att komma i form? De flesta kampsportare är ju kända med hopprep. Boxning och alla de här. Vi tvingas ju helt enkelt att lyfta fötterna från golvet. Och idag blir det en sån här dag. Jag hinner 3,
fötter. Jag är så envis, så att skulle jag inte hinna alls idag och köra dubbelt imorgon med cardio, kör jag 40 minuter. Så envis är jag. För den enda jag fuskar, om jag hoppar över, det är min form. Och då kan man ju inte vara ledsen sen om man inte får resultat när man provar heller. Om man inte lägger ner jobbet. 3, 2, 1. Härligt. Lägg inte hoppet för långt borta nu. Nu behöver du dina flaskor eller lätta vikter. Flåset är uppe redan. Du behöver dina PET-flaskor, eller som jag då, mina lättaste vikter. Och sen dig själv, ryggen eller västen. Och vi ska köra armhävning på flaskorna. Jag säger flaskor idag. Jag kommer att referera till dem som flaskor för att vi ska tänka oss att oj, jag är ute och reser, jag fick inte tag i hantlar. Okej, okay? Så det är mina flaskor idag, får de heta. Vi börjar om 15 sekunder från nu. Och det är 10 sekunders byte, så att det går fort. Vi ska köra armhävning med ro. 3, 2, 1. Armhävning. Ena sidan. Och jag började undra varför det var så tungt. Västen gör stor skillnad. Ja, den är skön. Härligt. Paus. Lägg dem inte långt borta, vi ska en gång till. Det är halv burpee med brant armhävning. Följ med, vi ska vara här nere. Vi kör en fram, ner här. En fram, ner här. Okej, jag ska visa från sidan. Bak, upp, stå på tårna. Här. Det kallas för monkey push-up. En gång till innan hopprep kommer en minut. Så en gång till, samma sak. Vi tänker oss att vi är ute och reser, eller man gör hemma också för all del. Men att vi har begränsat med utrustning och tid. Det ska bli mycket. Vi ska hänga under där och dra oss upp. Och sen ska
dina prov. Och har du inte det, så står du här och kör. Okej? Okay? Men först, 20 sekunder till här nu.
Där har du de två övningarna vi ska göra nu. Vi har gjort den här pullover med hantlarna. Det här är lite liknande. Men det tar lite olika. Handflatorna som du ser, hoppas du ser, är emot golvet. Upp igen. Ta det lugnt om du blir yr. Ta några djupa andetag. Kör vi. Då ska vi de här två en gång till och så är det hopprep. Och sen har vi två övningar kvar, sen är vi färdiga med rond ett. Jag vet det är sjukt tempo. Men det är sjukt effektivt också. Tänk på det. Det är sjukt effektivt. Har du någonsin varit med om liknande? Det hade inte jag innan jag började med det här. Åh, ner på golvet. Har du inte så kör du pullover. Med dina flaskor. Det är motsatt, det är att du håller flaskorna här. Kör bak här och fram. Då är du så nära du kommer. Men en gummisnodd, det första kostar ju nästan ingenting. Och du kan göra nästan allt som finns på ett gym med gummisnoddar. Det är fantastiskt. Och sen handlar det mycket om repetitioner och tempo. Alltså intensiteten också. Det är ungefär som att vi sätter en förstärkare på övningarna. Kör! Jag måste läsa. Kör! Thank you.
sekunder sedan. Jag ångrar. Ta tillbaka det nu. Jag tar tillbaka det. Jag med. Vi diskuterade, hoppa, faktiskt innan, om det blir för lite för er. Om ni kommer att bli besvikna. På att det bara är 30. Om vi skulle köra 40. Tror inte det är något problem. Kör!
jättebra träning för mina vader och mina fotleder, anklar. 30 sekunder till. Upp med knäna. Om du inte kan det, stå här. Gå frenetisk. Gå, var aggressiv med rörelsen. Inte med mig, ingen annan. Men var aggressiv med övningen. 10 sekunder. Härligt. Och vi börjar om. När du slår krokar, tänk att du ska träffa med de två, och du träffar här. Här är din slagyta, härifrån till hit. Och människan står ju där framför dig. Så det spelar, du ska ju inte runt här, för troligen så är ju ansiktet, det ska vara här. Och armbågen, det ska vara 90 grader här. Så att du bara lyfter här, lättar den foten och nästan vrider in slaget. Okej? Okay? Nu kör vi alla de här igen. Börja med de här hoppen. 3, 2, 1. Ja. Röken ur. Kom ihåg henne. Och jag ska försöka få fötterna nästan jämsides med händerna alltså. Flås. Och mage. 7 sekunder. Härligt. Flaskor. Knästående. Tar jag. Du kan stå rakt upp och ner. Härifrån. Framsida av lår. Upp. Till panna gässa. Strax över ögonhöjd. Eller till ögonhöjd. Vi säger så här. Inte lägre än ögonen. Men inte högre än gässan. 10 sekunder. Du får lov om du vill. Att ha. Nu. Flaskorna i händerna när vi slår krokar. Om du vill ha mer. Så tar du dina flaskor och håller i händerna. Tänk på det här. Okej? Okay. Lägg märke att jag gör som en bråstopp. Jag bara lyfter här. Vrider in. Och jag är sammankrupen. Ner. Krönsa ihop magen. Och titta under lugg som jag brukar säga. Ungefär som att jag tittar på dig under luggen. Fast jag inte har någon. Då skyddar vi oss. Här. Och vi tränar magen. Kör vi. 1 minut. Oj, oj, oj. Jag ska inte ta och läsa på lappen långt där borta. Men så jag gör detta, känner jag. Startat. Alla bara, ja men den står still. Vi ska stå. Nej. Låt gummisnoddarna vara fästa lågt.
ska du dra hit. Du kan stå faktiskt vanligt också. Mina är här uppe. Har du dem lågt står du på knä. Okej? Okej. Jag tittar bara på vad vi ska göra. Vi börjar med den här. 3, 2, 1. Här. Och jag leder med armbågarna bakåt. Jag ska upp. Titta här, jag ska visa härifrån. Till mina kinder. Och har du fäst dem väldigt långt ner vid golvet, så ställ dig på knä. Okej? Jag står upp för att mina är där. Det beror på helt var du har fästet. Och det här är också så här individuellt på var man är någonstans. Stopp! Nu ska du hoppa här, samtidigt som vi jabbar. Och du kan gott hålla flaskorna i händerna om du vill. In till. Kommer du ihåg i lördags? Inte i lördags, vi körde lite Muay Thai. Och det är att du bara kör armen fram så här. Du vrider den fram, kom ihåg. Det gör att vi jobbar axlarna och flåset går upp. Förbränningen går upp. Härligt. Nu ska vi jogga. Kommer ihåg att vi joggade och boxade. Jag säger bara, vi ska boxa uppåt. Här är mera,
1,2 med en stor petflaska nästan fylld. Okej, vad hade vi först nu? Snort till ansiktet. 3, 2, 1. Och här om du känner att det blir för tungt, gå lite fram. Men du ska vara så att när du är här så är det fortfarande spänning i kabeln eller i gummisnodarna. De ska aldrig hänga så här. Slappa. Okej? Okay? Måste jag ta i kapp där. Jag är girig när det kommer till min träning. Jag vill ha allt. Okej, okay, vad hade vi nu? Hoppa in och ut på sidan med jab. Och jag tänker att jag ska prova de här för det blir som en stor plötsflaska. Och det gjorde skillnad med en gång. Halvvägs. Okej, det här blir mitt nya. Och det här kände jag. Mina axlar brinner. Det är skillnad med vikt. Härligt. Yoga. Punch in the roof. Nu lyfter vi taket. Upp med låren. Släpp i ögat. Koordinationen, hur går det? Med hantlar så har det annorlunda. Det är lite så här fint. Kom igen, sista nu. 3, 2, 1. Härligt. Vad hade vi nu? Ja, hopprep. Sista chans. Kör vi. 2 minuter. Sen är vi färdiga. Och då har jag 7 minuter på mig. Och sitta. Och lyssna på ett möte på Zoom. Härligt. Speed dushing.